av de absolut starkaste symbioser som man kan stöta på i det svenska kulturlandskapet. Gästar oss i Nyhetsmorgon idag. Det är roligt. Du bara vrider dig när jag säger det, Figge. Du kändes inte helt bekväm med det. Nej, starkaste symbiosen här, jag vet inte. Jag tänkte på er relation. Men vi ska inte fördjupa oss i det än. Nej. Utan vi ska fortsätta berätta att ändå så är de här två då i mångt och mycket varandras motsatser. Och hur fungerar den här balansen? Det ska vi prata om med våra söndagsgäster, Lo Kauppi och Figge Norling. Och på fredag så är de här två aktuella med den provokativa föreställningen Vita kränkta män på Teater Brunnsgatan 4 i Stockholm. Och vi ska titta på ett litet smakprov. Är det inte rasistiskt att tycka illa om rasister? Har inte alla samma värde och rätt i sina åsikter? By the way, alla feminister har bara fått för lite kuk. Det är fritt fram för kvinnor att bli serietecknare, ståuppare, bolagschefer och allt möjligt i Sverige. Detta eviga gnäll handlar egentligen om ett självförakt. De flesta kvinnor vill helt enkelt inte eller har inte förmågan att klara av krävande uppgifter. Hen är förknippat med queer-extremism och kan därför inte användas. Precis som man inte kan heta Hitler eller Stalin. Eller hur? Så, och det går liksom inte att inte kommentera de här små sakerna. Vi ska förklara bakgrunden här. Välkomna hit. Tack inte sa det ordentligt. Den här boken, Vita kränkta män, är skriven av Kawa Solfagari. Och den bygger på en sajt där man då har samlat den här typen av väldigt, väldigt upprörda inlägg. Och det kan vara eller det kan vara små insändare eller vad som helst. Framförallt händer mycket på sociala medier. Och nu ska ni göra en uppsättning, en teateruppsättning av det här. Berätta, hur går det till? Alltså det fina med den där sajten är ju att det är helt okommenterat att Kawa har liksom samlat ihop de här kommentarerna på ett och samma ställe, vilket gör det väldigt uppenbart och väldigt roligt och läskigt, eller som du sa. Det är svårt att veta om man ska skratta eller gråta. Men fenomenet vita kränkta män med den rubriken, det blir så tydligt helt enkelt. Men vi hade ju problem när vi fick boken i vår hand. Vi skrattade och pratade om hur viktigt det var. Och sa, det här, vi måste göra teater, sa vi hemma. Och då sa vi, det går ju inte liksom. Hur ska man liksom spela fram det? Så det höll vi på att prata om ganska mycket innan vi kom fram till att det är självklart att Lo ska spela en vitkränkt man. Ja, och sen så är det så här, jag har ju tagit det är ganska lätt, för jag har tagit hur mycket inspiration som helst. Flashback Forum är ju bara öst av liksom, ja det är bara grott, det är bara att hämta liksom. Och sen så har jag hämtat jättemycket från Jämställdister som är en grupp. Och där man vill inte liksom skratta åt dem för mycket, för att de tror på fullaste allvar att män och pojkar är det diskriminerade könet. Och det är deras liksom, de tror verkligen det. Och sen tar de små exempel om att kvinnor lever ju 4,7 år längre än män. Liksom, hade det varit tvärtom, då hade kvinnor gått runt med knappar där det stod 4,7 år. Och, liksom, och de tar upp så här från SCB att patienter över 85 år, där är kvinnorna överbehandlade medan männen, de få som har överlevt, är underbehandlade. Och kvinnliga tandhygienister tjänar 101% av vad manliga tandhygienister tjänar. Kvinnorna är på väg om männen. Mm. Vi ser en framtid där det är männen som har låglöneyrkena. Och det blir liksom, eftersom jag spelar en sån man så måste jag ju ta det på fullaste allvar. Att den här paranoian är ju på riktigt. Liksom. Men den är ju på riktigt. Ja. Alltså, för de män, för det är ju för trädelsevis män då som har skrivit, så är det ju på riktigt. De är ju upprörda, rädda, ja, ledsna, ja, arga, förbannade, vansinniga, ja, eller vad det nu kan vara. Vilka är de här vita kränkta männen? Ja, nej, men för att jag har ju då också använt sen Breiviks liksom manifest som grund, för där är det precis samma. Det är det här tjatet om att i Titanic så en gång i världshistorien så fick kvinnor och barn gå först i livbåtarna. Mm. Annars så är det ju män då som överlever mest i fartygsolyckor och sådär. Och det är de fortfarande upprörda över, att då fick kvinnor och barn gå först liksom. Och är vi inte lika mycket värda och sånt där. Och det är samma, det går ju igen även i liksom Breiviks manifest. Han nämner ordet feminist 101 gånger. Mm. Och det är det här tjatet om att män lever, att feminister är största hotet mot vårt samhälle. Och att det är feministerna som har krossat familjen, att de gör att vi inte får barn. Och att kvinnor ska egentligen inte plugga mer än gymnasiet och sådär. Och det är ju ett rent liksom ett kvinnohat, inte näthat. Mm. Ibland så tycker jag man pratar om att det är ett näthat. Det är väl det och rasism. Det är sexism och rasism och homofobi. Liksom. Men det är väl, alltså när man pratar om näthat så är det väl för att det är ett sånt forum där det är väldigt enkelt att bara
kasta ur sig och sen inte behöva ta ansvar för det, är det inte det? Jo, säkert. Men jag kan säga, jag är ju en vit och ibland kränkt man. Vad blir du kränkt över? Ja, men alltså, feminister har fått för lite kuk är ofta ett stort liksom. Jag kan säga, jag känner ju många feminister på nära håll. Stränga feminister. Jag kan säga, de gillar killar, det vet jag. Mm. For a fact. Mm. Nej, men jag tror att många gör det. Alltså, jag tänker om man är vitkränkt och saknar tillhörighet och är upprörd på riktigt och ledsen och kanske så, då är det här ett sätt att liksom få ut sin frustration. Och jag hoppas att vi med föreställningen kan liksom få en bild av en vitkränkt man som man faktiskt kan liksom förstå och empatisera med kanske, ja, i bästa fall. Så att, jag tänker att det är fullt tillåtet att vara vit och kränkt och man. Men sen är det också så viktigt, tycker jag, att det går ju inte att prata om sexism enskilt om man inte pratar om klassamhället. Mm. Och ibland, det finns ju faktiskt många vita arbetarklassmän som faktiskt inte alls har lika mycket makt som en massa vita överklasskvinnor. Och ibland, om man inte zoomar ut och ser samhället utifrån och bara liksom grottar in det där, och man är istället då för att rikta liksom kritiken uppåt och kanske fatta att jag har blivit arbetslös, jag har blivit orättvis i samhället, så börjar man sparka liksom mot homosexuella eller kvinnor. Och sen på slutet har vi med de här hotbreven då till alla. För de har gjort en lista på Flashback Forum. Mm. Jag vet inte om du är med på den. Men där är... Jag skulle aldrig gå in på Nej, det men den listan är liksom Sveriges 100 farligaste kvinnor. Och då har de blandat då. De har tagit massa. Maria Sveland, Katarina Wenstam, Mia Lodalen, Åsa Lindeborg, Hanna Hellqvist drev sin pappa till självmord. Så blandar de mellan kvinnor som är dömda för mord och sitter på Hinseberg och Margareta Winberg. Och offentliga kvinnor som har vågat ta plats. Ja, tagit plats liksom. Och det är det. Eller bara är fula. Bara är fula. Liksom, och jag är inte med på listan. Så du är skitförbannad över det. Och jag tänker, det är det du jobbar för nu. Jag har inte gjort någonting som gör att jag liksom... Och Beatrice Ask har fan tagit sig in på listan. Och då tänker jag att jag måste väl ändå vara ett mer hot mot dem än vad hon är. Så liksom, det är därifrån hela den här... Jag är den vita, kränkta kvinnan liksom, som inte får med på listan. För att den här listan har blivit värsta grejen och det trycks upp tröjor. Liksom. För det är också Mian Lodalen, 24/7. Det betyder att hon behöver vård 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan. Menar de som har skrivit den här listan? Då, sånt där, och så blandar de liksom, och sånt där. Så att det är ju liksom... Det känns som att ni har väldigt olika ingång här, måste jag säga. För du sitter och säger så här, det finns ju, de här vita kränkta männen finns ju, och man kanske kan känna empati, medans du, det känns inte som att empati är det första du tänker på, utan mer så här... Ja, men jag spelar ju honom, så att jag måste ju liksom, eller den här vita kränkta mannen som vi har skapat och som vi har gjort en dramatisering av. Mm. Och då måste jag ju någonstans förstå honom, och på slutet, då ligger han och gråter och skriker efter mamma faktiskt, för det har gått för långt. Mm. Och då det enda som hjälper då, det är att faktiskt Martina Montelius kom in och ammar honom på slutet av föreställningen. Och teaterchefen. Och det är offentligt. Det finns ju väldigt många upprörda här inlägg om att amma i offentlighet. Vad är det för fel på kvinnor? Varför ammar man på bussen? För att man förmodligen är en feminist som ska visa att man har rättigheter som kvinna, oavsett om det äcklar folk omkring. Det är min rättighet att onanera, men inte fan gör jag det på bussen. Ja. Skönt att du läste, så slapp jag. Ja, nej, men det är ju de lägger upp bollen. Det är liksom öppet mål. Det är liksom, så att det blir också lite, man får ju inte bara, de har ju dörren öppen liksom. Men jag måste bara säga det, att du har ju liksom gjort väldigt många saker som handlar just om, där du pekar på sambandet mellan klass och kön och en massa frågor som har liksom med djupt stora samhällsstrukturella frågor. Jag tänkte, kan vi inte bara kika lite grann på Undercover? Jaha, just det. Ja. Bara lite. Ja. Det är ganska, ganska jobbigt fötterna att gå med de här. Så känner man sig ganska naken. Det är kanske mer en känsla. Sen är det jobbigt att vara hungrig hela tiden. Men käkar man så får man bara ångest, så det är inte värt. Och sen gör det skitont och är skitdyrt med alla skönhetsoperationer. Men det är bättre än att gå runt och ångest för att man är ful.
Jag tänker så här, när man ser det här undercover, en liten bit av det, så är det faktiskt väldigt märkligt att du inte har hamnat på den där listan. Ja, eller hur? Har du drabbats av det som kallas för det som du kallar för kvinnohatet och det som Nej, kallas för grejen är att kvinnohatet, det här är faktiskt lite märkligt. Nu låter som att jag skryter, men jag har ju ändå, jag tycker jag alltid pratar om klassamhället, sexism och rasism. Och man borde kunna säga att jag är en politiskt korrekt ful som ska ha kniven uppkörd i fittan eller vad som helst, men jag får inte de breven. Mina liksom, intelligenta vänner och kollegor och era kollegor här som är liksom, sticker fram hakan och säger kloka saker, de får ju de breven, men jag får inte det. Vad och det tycker jag, jag vet inte. Har du någon teori, Figge? Jag tror att du jag tror att de känner att du är på deras sida faktiskt, trots allt. Tror du det? Jag tror att du har någon slags varm grund. Ja, men eller så har jag inte skrikit tillräckligt högt. Men jag tycker ju ändå att man borde kunna säga att jag är politiskt korrekt. Borde de i alla fall kunna säga. Eller att jag är ful. Alltså, det går ju, det är alltid de här liksom osakliga. Du är verkligen ute med hoven nu, måste jag säga. Alltså, fan alltså. Don't you worry. Du kommer verkligen att få de breven nu efter det här. Tyvärr kan jag säga. Det, för att jag, Du regisserar. Mm. Hur funkar det? Ni lever ihop. Det går bra. Vi har satt upp ganska noggranna regler. Vi har jobbat ihop flera gånger alltså, och bytt roller där jag har spelat ibland och Lou. Men vår nyckel är nog att vi liksom sätter upp ganska tydliga regler. Vi sätter oss ner och säger så här, ja, men är vi hemma och vi pratar jobb, då får man ta och beställa ett möte. Ja, det är så. Ja, till exempel. Det är i varje fall någonting som... Ja, så att vi försöker skilja på privat och arbete. Men jag menar, när ni är hemma, jag kan ha fel, men mitt intryck är att du har enormt mycket energi, men att du är ganska laid back. Är det så den privata relationen ser ut? Ja, i bästa fall kan jag säga att Lo har ju helt klart någon slags... Jag brukar beskriva den som en komet som far och jag försöker klamra mig fast vid den där svansen. Ibland får jag skjuts och åker med och det är alldeles fantastiskt. Och ibland så får jag tillräckligt grepp så att hon liksom också kan få lite vila och lugn och ro. Men vi ger varandra nog ganska... Jag tycker vi ger och tar. Jag får fart av dig i varje fall, helt uppenbart. Jag har liksom delat upp så att man verkligen har att antingen så arbetar man hemma. Alltså antingen har man hand om middagen och barn och sånt där. Eller så är man inte in charge. Liksom. Och det gör att man kan vara helt ledig de dagarna det inte står Lo på familjen. Men ni har alltså delat upp det schemamässigt så? Alltså, idag är det din dag så att jag lägger mig och kollar på tv. Ja, just det. Eller jag råkar vara Figgis dag. Precis, och då kan jag göra precis vad jag vill. Jag behöver bara berätta om jag kommer hem till middagen. Så då kan man vara som en tonåring. Då kan man liksom, ja, jag kommer till middagen eller jag kommer inte till middagen. Och det gör att vi istället umgås mycket mer. För att då har man lust att umgås när det inte är tvång. Om man inte utgår från att det ska vara harmoni så blir det lite harmoni ibland. Om man utgår från konflikt, det är faktiskt den enda chansen att få harmoniskt och roligt tillsammans. För att jag tror att, eller jag har gjort det misstaget att jag liksom utgått från harmoni och liksom låtsas som att det är så. Men jag tror att bara det är fler än en människa så är det konflikt. Inte minst som regissör så är det min erfarenhet. Att man utgår och har liksom konfliktradan på liksom. Så kan man snarare, faktiskt... Men om jag tolkar det så det är snarare så att ni försöker undvika konflikt snarare än att ni försöker uppnå harmoni. Man kan säga så här, det är tråkigt att gräla om liksom tråkiga saker. Det är väldigt tråkigt. Som städning och sånt där. Så att i och med att dela upp uppgifterna så slipper man det faktiskt. Och För det finns så mycket annat att gräla om som är liksom, eller diskutera eller liksom fördjupa. Men om man ska hålla på gå runt och vara bitter för att man inte liksom får det av partnern som man vill ha så är det bättre om man inte räknar med någonting. För att visa återigen på den kontrast som ni två är, både yrkesmässigt och privat, så skulle jag vilja visa lite. Jag visade ju Undercover. Låt oss titta lite på vad du har gjort i tv, Figge. Jag är beredd. Kanske inte. Det här känner vi också. Jag har en känsla av att han inte är speciellt orolig. Det är ju han är ju Beck. Gammal agent. Ja, väldigt länge sedan. Ja, det var ett tag sedan. Men det är inte det enda du har gjort på tv. Nej då. Här har vi sett dig också. Titta. Åh! Och där var jag ju... Fan, skadad. Kunde vi ha valt en... Det där var ju... Men jag tycker att det är lite... Hej också, Anna! Jag tycker att det är lite intressant ändå att ni har så olika också... Vad ska man säga? Drivkrafter. Figge, du säger lust, medan jag vet att Lo, du har sagt vrede. Ja, det är nog. Men ja, jag har drivit så himla mycket av vrede. Men nu börjar jag väl... Men det kan vara ganska kul också. Det är också en drivkraft. En stark drivkraft. Ja, faktiskt.
Men vi har ju helt olika ingångar i, liksom, om man då får vara pretentiös, i konstnärskapet. Jag kan känna mig som en konstnär i allmänhet med att berätta behov och liksom, sen kan jag ha olika ingångar för varje projekt. Men du vill ju, som jag uppfattar det, liksom, du går ju in, liksom, det här tycker jag är fel, det här vill jag förändra. Jag skriver en pjäs. Jag tycker jag har mycket mer bråttom. Jag tänker att det är så liten kort stund man har att säga någonting. Och när det ser ut som det gör så känner jag att jag bara måste liksom skrika det. Mm. Så. Men jag önskar att jag skulle lite mer lugnt kunna dansa runt. Men du, det kanske kommer också. Vi har ju några år kvar innan. Men Figge, du har ett motto. Det är ingen idé att oroa sig, för det ordnar sig ändå aldrig. Mm. Lite så här skön. Ja. Vad tänker du, Lo, om fredagen när ni faktiskt har premiär på Vita kränkta män? Ja, jag kan säga så här att det är ju... Även om det då är jätteroligt såklart, för att man får så mycket gratis av de här fantastiska männen som har skrivit det här. Liksom. Men det är ju jäkligt mycket. Det är olika pyroteknik. Det ska smälla, jag får stöta från väggen. Det är väggar som ramlar. Det är lösbröst som ska ammas. Och så här. Så att det är lätt att bli lite stressad. Faktiskt. Ja, det hade man kunnat bli utan allt det där. Ja, eller och hur? Löst händer och peruk och vara kille. Och, i alla fall var riktigt ful. Men du får i alla fall, ni får göra ett viktigt inlägg. Ja. Säga. Vita kränkta män, teater Brunnsgatan 4, premiär på fredag. Spark i era bakar, eller på kanske, förlåt. Eller in i. Sorry. Ja.